Titt ut! Här tittar jag fram mellan lastpallarna. Jag är i Bollnäs idag i södra Hälsingland. Ni ska få träffa Marina Nilsson i Pelle presenterar den här gången. Marina som driver ett fastighetsbolag och som har en massa sysslor att sköta. Häng med! I den andra säsongen av serien Pelle presenterar möter jag företagare i Dalarna, Hälsingland och Gästrikland och pratar om företagarlivet, om dåtiden, nutiden och framtiden. Ja, nu har Marina och jag slagit oss ner här på hennes kontor och vi har fått goda bullar. Vi har precis avslutat en liten kaffestund här. Du har tid att baka bullar fast du är företagare. Ja, men det är som avkoppling. Det är det bästa man kan göra för att koppla bort hjärnan. Spira Fastigheter, det är ditt företag. Ett av dem kanske vi skulle kunna säga. Mm. Den här biten med att vara företagare, hur blev det så? Ja, jag är uppvuxen i en företagarfamilj. Jag har haft en pappa som har haft ett byggföretag ända sedan slutet på 70-talet. Så man är van att kliva upp på juldagen och följa med och täcka ett hus som har brunnit och sådär. Så man är van att jobba på lite annorlunda tider. Han började avrunda sin karriär helt enkelt och så började han med fastigheter istället. Och på den vägen är det. Och sen så kom jag in i företaget när jag var i 30-årsåldern ungefär. Och vad har blivit din roll nu? Jag är vd. Jag är väl den... Ja, jag gör allting. Jag skriver kontrakt. Jag kollar felanmälningar tillsammans med vår vaktmästare. Jag är arbetsledare på ombyggnationer. Jag kollar ritningar. Ja, jag gör allt. Och du tvättar fönster just nu också? Ja, ja, inte just nu då, men... Byggstäd är också en del av arbetsbeskrivningen för den här vdn, ja. Det är väl ganska vanligt det här att man rycker in där det behövs? Ja, det finns ju ingen annan som gör det så att säga. Vi är ett litet företag och då måste man göra det. De arbetsuppgifter som behövs göras helt enkelt. När är det som roligast för Marina i Spira Fastigheter? Det är väl när vi håller på med ett byggprojekt. Vi har precis avslutat ett stort projekt i Söderhamn där vi har byggt två nya huskroppar på över 1000 kvadrat. Det var tre nya hyresgäster. Och hela förra året var väl mycket så här, logistik, se till att hantverkare på plats, beställa grejer, bara spindeln i nätet. Så där. Då är det kul. Om vi sätter lite siffror på Spira, omfattningen av det här företaget, hur låter det då? Vi omsätter ungefär 5,7 miljoner på själva hyresintäkterna på våra fastigheter. Och utöver det så har jag en del konsultuppdrag. Jag sköter ju som extern förvaltare om fastigheter i Bollnäs. Våra egna fastigheter är runt 6 000 kvadrat och här i Bollnäs så tror jag att det är 12-13 000 kvadratmeter som jag roddar med också. Och jag är även behjälplig med branschkollegor som behöver ha lite kontraktskrivning och förhandling med hyresgäster och så vidare ibland som jag brukar hoppa in och hjälpa till med också. Vad är det som driver dig skulle du säga? Ja, men variationen. Jag har nog svårt att sätta mig och vara vanlig anställd igen. Det kommer inte att funka. Det är otroligt varierande jobb. Vad är det som har gjort att Spira inriktar sig på affärsfastigheter och inte lägenheter? Det är nog lite enklare att ha med näringslivet att göra. Det är väldigt mycket pyssel med lägenheter. Sen är det också en del av, vi har några lägenheter. Men man sitter på långa kontrakt, man känner sina hyresgäster och det är inte så mycket flyttande och mycket mindre administration. Man kan ha en mindre organisation helt enkelt. Din far har betytt mycket för dig och att du valde den här banan. Vad var det för verksamhet han höll på med? Han hade ett byggföretag från slutet på 70-talet. Ett stort byggföretag här i södra Hälsingland tillsammans med sin kusin. Och det är slitigt. Så att de började växla över i slutet på sina karriärer till fastigheter. Och sen så avyttrade de fastigheterna i 2007 tror jag det var. Och då fortsatte pappa då på egen hand och i det läget så kom jag in också. Vad har du lärt dig av honom? Allt.
och lite till. Mm. Vad är det viktigaste skulle du säga? Kontakter. Vara hygglig och trevlig. Hur stolt är du då över din verksamhet och det du håller på med? Ja, det är nog ingenting som man tänker på. Jag vet inte, stolt, men, ja, men det funkar ju bra. Jag tror vi har ganska bra anseende. Vi har bra kontakt med våra hyresgäster. Folk ringer. Vi behöver inte ha någon hemsida eller någon Facebook, utan vi har full beläggning i fastigheterna genom mun-mot-mun-metoden. De som vill ha tag på oss är ofta sponsorer. Så därför så har vi inte sett behovet av att marknadsföra oss så mycket. Hur är det att verka i Bollnäs med omnejd? Hälsingland? Fantastiskt. Vi har bra företagsklimat. Man tar hand om varandra. Så man, fastighetsägarna, vi tipsar varandra om olika objekt. Om inte jag har något ledigt så tipsar jag och skickar vidare. Så att jag tycker det är bra. I slutet av de här filmerna Pelle presenterar så brukar Almi ge oss lite tips. Har du några tips till andra företagare? Var ärlig. Omge dig med bra folk skulle jag vilja säga. Och ha bra kontakt med banken. Vad tänker du om framtiden? Vad ligger framför dig och er? Just nu så har vi precis avslutat ett stort projekt på en av våra fastigheter i Söderhamn. Så det blir ett lugnt år här framåt. Det blir alltid mycket snarare att greja med efteråt. Det ska bli asfaltering och så. Så att vi kommer att sitta still i båten ett eller två år nu. Och sen så får vi se vart landet ligger när det gäller räntor, Putin och allt möjligt. Jag tror inte att det är läge att göra några större förändringar just nu. Är det kul att lägga upp strategi och såna här saker också? Ja, det är det. Men det är svårt. Vi har ju oftast gjort så att vi köper fastigheter som är lite nedgångna. Eller ja, med utvecklingspotential. Och då är det svårt att planera när sådana kommer ut på marknaden. Utan då får man liksom ta chansen när den kommer. Vi brukar göra så. Vi köper fastigheter som vi kan utveckla. Och det har gått bra. När du är ledig då, om du är ledig någon gång, är det bakning då som gäller eller vad gör du? Ja, vi bakar. Sen har jag två barn och en sambo, husvagn och så sjunger jag i kör. Du hinner med mycket. Ja, och sen är jag med, jag vet inte hur många föreningar och är kassör och grejer också. Så att, det är sällan man är bara ledig. Men funkar det när man har så mycket att göra som företagare? Ja. Det är tack vare att man är företagare som det funkar, skulle jag vilja påstå. Det skulle vara svårt att vara så engagerad, jag är också engagerad i politiken här i Bollnäs, om jag hade ett 7-4 jobb. Det skulle inte funka. Är det någon gång i det här företagarlivet som du har stött på några motgångar eller hur har det varit? Ja, men det är klart. Det händer ju hela tiden. Man har hyresgäster som går i konkurs när man precis har renoverat eller fixat. Och då är det bra kontakt med banken som sagt. Va? Så att de förstår att nu säger de så här och det brukar bli så att vi tror på dem. Men aldrig någon sån här större bakslag, det har vi varit väldigt förskonade ifrån. Så om vi sammanfattar det här företagarlivet, hur skulle det låta då från din sida? Hur är det? Ja, men det är ju världens bästa jobb. Fritt, man får bestämma i princip allt själv. Nackdelen är att man inte är ledig så mycket. Alltså man är ju påkopplad 24-7, men det är värt. Världens bästa jobb, säger Marina. Det här kan ha varit världens bästa bullar. Jag önskar att ni hade fått smaka dem. Men de här tar jag hand om tills nästa gång vi hörs. Ha det så gott så länge. På Almi arbetar vi med företag som växer och utvecklas. Jag träffar många företag som står inför en satsning som kräver en finansiering. Det kan exempelvis handla om en maskininvestering, en etablering eller ett uppköp. Vänd dig till oss på Almi om du behöver kapital inför en satsning.